Vi har trafikljus ute i en högersväng på vår högra sida. Så det betyder helt enkelt att om den lyser rött, tämligen farliga vänstersväng, det krockas faktiskt en hel del i sådana här situationer. Då ska vi komma till en gatukorsning som är lite speciellt skyltad. Ni har kanske sett det här. Kallas för stoppsignal. Om inte polis, trafiksignal, vägmärke säger någonting annat, så är det alltid högerregeln som gäller. Högerregeln. Ja, hej. Nu är det dags för lite driving igen. Köra lite bil. Nu ska vi fokusera på vägar som korsar varandra. Det är ju så att vägar måste ju tyvärr korsa varandra. Och varför jag säger tyvärr, det är ju för att det är förhöjd risk i gatukorsningar. Gatukorsningar har utmässigt sett har ju flera hundra gånger förhöjd krockrisk jämfört med raksträcka. Men det beror ju på att korsningar utmässigt är ju små jämfört med raksträckor. Så hur är då det säkraste sättet för två vägar att korsas? Ja, ni har säkerligen märkt att det har byggts upp cirkulationsplatser i så stora som små. Och varför man har kommit upp med cirkulationsplatsen i sig, det är för att förhindra 90-gradersolyckan, alltså när två fordon sammanstöter i någons sida, när någons motorhuv går in i någons sida, si eller så. Det ena momentet. Det andra momentet är att, ja, jag vet inte om ni har tänkt på det, men hur blir det egentligen om vi har två mötande fordon på en väg, kommer in till en gatukorsning. Båda de två fordonen ska svänga sina vänster, det vill säga i högertrafik så blir det då den kör sin vänster och den tänker köra sin vänster. Men vi har ju haft nu högertrafik i över 55 år. Men tänk efter, hur blir det här nu egentligen? Om två mötande fordon samtidigt svänger vänster, vad är det här nu? Ja, det är ju vänstertrafik. Du kommer ju alltså ha det mötande fordonet på din bils högra sida. Vad innebär då detta i sin tur? Jo, ni sitter och skymmer varandra. Du ser inte vad som sker bakom den. Och är då detta en lastbil eller en SUV, alltså större bil eller något sånt, Sports Utility Vehicle, någon större fordon, kanske har solskydd, ni vet sådana här tonade rutor och så kan du inte se igenom den vad som händer för sig. Och naturligtvis ännu svårare blir det att se eventuellt cyklist, mopedist, motorcyklist. Och den, samma sak bakom dig, kan inte se vad som händer ute med din högra sidan. Så det dumma med det här, när vi två mötande fordon svänger vänster, så det dumma i det sammanhanget, det är helt enkelt att ni kör med varandra då helt enkelt vänstertrafik. Och då kan ju vem som helst förstå att detta är förhöjd risk. Eller? Det gör i sin tur att man måste vara väldigt försiktig. Det har lett till två saker. Ett, cirkulationsplatser. Cirkulationsplatser har den brahigheten att man blir tvingad till högertrafik där vi måste runda varandra runt själva rundellen när vi kör i cirkulationen. En grej. En annan grej man har gjort är att sätta pilar i trafikljusen. Det kan vara pil till höger, men nu pratar vi vänstersvängar. Pil till vänster. Och när du har pil åt det hållet du tänker ta dig åt, vi fokuserar nu vänstersvängar, så är det ju tänkt, trafiklärare brukar kalla det för lyxpilar. Det är lite lyxigt när du har pil som går åt det hållet. Alltså pil i trafiksignalen kallas på fint språk för konturpil. När du har pil i trafiksignalen åt det håll du tänker ta dig åt, vänster då är vi inne på, ja, då kan ni båda två ha grönt samtidigt på pil. Men det fina med pilen det är att du har övrig trafik rött, det vill säga rakt framkörande, den som ska svänga sin höger där, och det bortre övergångsstället. Så därför blir det lite lyxigt. Det vill säga, har du pil i trafiksignalen och det håll du tänker ta, så jag tänker inte säga att det är free to go, men det alltså de du kan korsa har rött, och då är det mötande trafik och övergångsställen, cykelbanor har rött
när du har pil åt det håll du tänker ta i trafiksignalen. Så därför är det lite lyxigt. Så det är alltså 2 sätt man har fått göra för just de här egentligen dumma sakerna. Det vill säga att vi sitter och kör då vänstertrafik med 2 mötande fordon som svänger vänster. Det är inte jättemånga som har tänkt på det, men det är ett problem. Och det vet man ju om. Om man bygger trafikmiljöer, korsningar. I övrigt, grundregeln är om inte polis, trafiksignal, vägmärke säger någonting annat, så är det alltid högerregeln som gäller. Högerregeln är som det står skrivet i lagen, och då kan ni själva läsa den, det vill säga SFS 1998:1276 om ni googlar det. Så där har vi alltså samtliga allmänna trafikregler. Allmänna trafikregler definieras just exakt som jag nämnde, det vill säga de berättas inte med hjälp av varken vägmärke, trafiksignal eller polis, utan du själv måste kunna det här. Kan du inte det här, då smäller det och det blir ditt fel. Så, högerregeln kommer att gälla då, och då ska vi ju då lämna företräde enligt lag då, och trafik som närmar sig från höger. Frågan är nu, kommer det spela någon roll om trafiken från höger vill höger, vänster eller rakt fram? Nej, det står ju inte i författningen, i trafiklagen. Utan det står i författningen endast trafik som närmar sig från höger. Punkt. Vilket innebär helt enkelt att oavsett vilket håll trafiken ska åt, så måste du lämna dem företräde. Alltså vilket håll den trafiken som närmar sig från höger ska åt. Det är klart, om du ska svänga vänster och den från höger ska svänga sin höger, ja, då kommer ni ju inte korsa varandra. Och därmed får ni ju aldrig någon högerregels situation heller. Sen har vi ju andra regler som till exempel när vi lämnar den här parkeringsplatsen. Ja, då kommer någonting som kallas för utfartsregeln. Också den finns representerad i den här trafikförfattningslagen jag nämnde. Men vi ska köra en sträcka här nu och vara med om ett x antal gatukorsningar, ett x antal vägar som korsar varandra. Så. Vilket innebär helt enkelt att vi kan ha nu allt från cirkulationsplatser till gångfartsområden etc. Men det är i alla fall potentiellt att 2 fordon korsar sina vägbanor eller sina körningar och kan därmed potentiellt då krocka med varandra. Och de krockarna blir ju ofta väldigt hårda och brutala, och det är ju för att någon kommer med sin motor in i någons sida. Och är det så långt in på sidan så att det är upp mot dörrarna, så är ju dörrarna bilens sköraste del. Eftersom där har vi minst vad som kallas då för deformationszoner. Fram till där har vi ändå motorhuven och det, motorn och så vidare. Och bak till där har vi hela bagageutrymmet och bagaget så. Medan i sidorna då har vi egentligen bara dörrarnas tjocklek. Och de är ju betydligt smalare. Så var rädd om bilsidor. Det kan sluta illa de krockscenarierna. Ja, då så. Då startar vi igång och som så vanligt är så har vi då backat in, och det är ju för att vi ska kunna få en trafiksäker körning ut. Skymd sikt, det kan vara husväggar, buskage. Sommaren har sina problem med buskage. Och då grundtittrutinen är ju höger, vänster, höger. Och är du osäker inför en korsning om du ska blinka eller inte, det enda du behöver tänka egentligen, det är att det ska nu ta lite åt vänster om vi säger. Det enda du behöver tänka i all lätthet, det är att om jag blinkar, kan min blinkers för annan trafik misstolkas? Om du kommer fram till att nej, min blinkers lurar inte någon annan, det är bara att blinka. I gatans slut har vi en så kallad T-korsning, och till skillnad från Nordamerika, och då pratar vi både USA och Kanada, så gäller högerregeln även i sådana här. Så börjar vi kolla över staketet, så att det ser fritt ut. Rulla ut så vi kan titta in på gatan. Och sen svänga så att alla känner sig trygga och säkra.
Skulle vi fortsätta den här gatan bort till lastbilen så ser vi att det kan vi inte. Den tar stopp där. Det är en återvändsgata. Återvändsväg. Och då får man ju fatta beslutet av att det är inte jätteroligt att köra in. Så då tar vi in höger. Nu ser ni det här med buskage. Det väller ut på vägen. Och det är ju i stort sett mer eller mindre faktiskt omöjligt att se om det finns en korsning överhuvudtaget. Kommer någon från höger här så ska vi lämna dem företräde. Och ibland faktiskt måste man använda sig av gatunamnsskyltarna för att ens kunna identifiera att det finns en korsning. Här är det inte lätt att se att det finns en korsning, men det gör det. Tar vi höger, på grund av att vi kör högertrafik i Sverige, så är ju högersvängar mycket, mycket enklare att utföra. Och då pratar vi utifrån både ett juridiskt och praktiskt perspektiv. Där ser vi den vita skylten, vilket betyder att det finns någon form av gata där. Gatnamnet är inte det viktiga, utan bara att den bevisar att det finns en gata här. Vilket ju kan vara väldigt svårsett överhuvudtaget. Goda säkerhetsmarginaler ska vi ha, inte bara mot barn, utan även fotgängare, cyklister. Och är det okej att styra ut så som jag gjorde, alltså på trafiksäkert sätt göra den sidledesförflyttningen, är det okej. Har vi en högerregel till. Och här har vi ett gatslut. Och faktum är att här finns det ingen skylt. Vilket ju faktiskt gör att det här skulle vara en högerregelsituation. Och då får man ju använda logiskt tänkande. Vilket innebär helt enkelt att det kan vara svårt för de som kommer runt kurvan att se oss överhuvudtaget. Och faktiskt också på den här, vad man kan tycka är lite större vägen, skulle ha typ som huvudled. Nu finns det inte vägmärke huvudled, och då kan det inte vara huvudled heller. En huvudled är bara en huvudled om vägmärken huvudled finns. Annars kan det inte vara det. Och eftersom vi är duktiga på att planera vår körning, eller hur? Så ser vi att rakt fram där ser vi någon form av busskylt. Och mig vetligen så kör vi ingen buss. Vilket får mig att tänka på, får jag fortsätta där under tågspåren? Nej, då ser vi att det finns ju bara en buss, och då är det ju faktiskt just exakt påbudsmärke. Det betyder att det endast fordon i linjetrafik, och det kör inte jag, så att det blir till att svänga här. Och då blev det blinkers. Ni märkte att jag satte igång blinkersen ganska sent, och det berodde på att jag vill inte att eventuella bilister som kommer ut från parkeringsplatsen ska tro att jag ska in. För som nämnt innan så är det ju förbjudet att med blinkersen missvisa för övrig trafik. Här är också övergång, så vi ser ingenting om det är någon bakom. Lite några studenter, kanske är folk runt om fordonet. Och så sånt här lite jobbigt ställe. Vi har en kurva, där kan det vara en korsning, och då kan den komma plötsligt. Eller någon av de här bilarna som står till höger, att de backar ut. Nu är det ju deras fel så sett, men ändå. Får lov att tänka på det att även om det är någon annans fel, så kommer din bil absolut med den bilens försäkring att betalas reparation på din bil. Så det är inte det, men det är bara det att värdet på din egen bil kan gå ner. Ja. På din egen bil. Eftersom då får du lackfärgskillnader, och då är ju inte en kund så intresserad av att köpa. Det jag säger helt enkelt, det är att även om du upplever att någon annan ska lämna dig företräde, så är det inte bara liksom att ta det för givet och tänka att det krockar vi så får de betala. Du får också betala den dagen du ska byta bil, i form av att din bil har fått olika färger på grund av lackeringen. Om lackeringen då. Så bara tänk på det. Världen är inte bara så enkel. Ser du att du inte har något möte, så kan man i ett sånt här läge köra lite mer rakt. Dock har vi en korsning nu. Och det betyder att högerregeln gäller. Så då måste vi gå till, alltså placera vår bil lite till höger. Så att om en bil kommer från höger, att det finns plats för den, och i det fallet svänga vänster. Så att och tänka på det just när det gäller korsningar och det är försmalningar, att just man har ju inte en försmalning precis i en korsning. Det skulle vara jättefarligt.
Nu kan vi se att vi har väjning. Vi kan också se att mötande trafiken har väjningsplikt. På grund av just den upp- och nedvända triangeln. Men det ser ju lugnt och trevligt ut. Det måste vi ha att här kan det nu vara barn. Kommer på en cykel rullandes ut. Så det är inte bara korsningar. Utan nu har vi även en trafikmiljö. Där vi kan ha barn på cykel och utbackande fordon. Det kan vara bra att titta på baksidan, vid bagageluckan, bakänden på bilarna och se om det lyser någon vit lampa. Och därmed också kunna tolka om de backar. När det är sådana här små korsningar så försök lägga lite extra fokus på att när du går in i korsningarna, om du ska höger, vänster eller rakt fram spelar ingen roll, men att du håller lite extra till höger. Det måste jag ju också göra nu. Och det hänger ihop med att jag inte ser om det kommer något möte i backen. Du ska egentligen kunna tänka tanken att det ska få plats med en lastbil till vänster om dig i korsningarna. Eller som här nu när det är backigt och krokigt. Här har vi en klassisk högerregel. Och eftersom vi tar det så lugnt så tror jag att den här fotgängaren känner sig ganska safe med att vi fortsätter. Eller att hon kunde få fortsätta. Och här ser man nu fördelen med att vara tydlig och kommunikativ i sin bilkörning. Det vill säga fotgängare, cyklister etc. Känner sig trygg med din körning. Och till och med vågar gå ut. Återigen, dålig sikt, men det klarnar. Här börjar vi kunna se någonting. Och eftersom inte vi har något möte och vi har en tjej här som jobbar så tar vi lite extra säkerhetsmarginal. Så har du möjlighet, det är barn kanske som leker, spelar fotboll, gud vet vad, och så vidare. Så har du möjlighet att ge säkerhetsmarginal, gör det då. Men det är inte bra att gå långt ut till vänster i en uppförsbacke eller på en kurbig väg. Ser du ju inte om det kommer ett möte. Då kan det ju bli mer spännande än vad det var tänkt från början. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Och vi ska ta höger, vi ser oss för. Nu har vi väjningsplikt, men lite speciellt är här faktiskt att här har vi. Och jag vet inte om ni har tänkt på att de här väjningspliktsskyltarna, de har ju stått till höger om vår bil. Och vi har en liten ovanlig situation här i form av att vi har trafikljus ute i en högersväng på vår högra sida. Så det betyder helt enkelt att om den lyser rött så får jag inte svänga ut. Så det är viktigt är nu alltså att vägmärken, trafiksignaler som står på din bils högra sida gäller primärt. Ni ser här nu 30-skylten, ni ser varning för barn. Det står på vår högra sida. Klart att om det bara skulle finnas på vänster kan man ju tänka till för det. Så det är inte det jag säger. Det jag säger det är att lagen är tydlig kring det här. Att vägmärken och trafiksignaler på vår fordons högra sida gäller. Då ska vi komma till en gatukorsning som är lite speciellt skyltad. Ni har kanske sett det här. Kallas för stoppsignal. Stopp är ju inte så svårt att hänga med på. Det stannar då. Signal, ja det syftar man på trafiksignalen. Men som jag tidigare nämnt och det har varit in på. Det är det här med att vägmärken och trafiksignaler ut med din bils högra sida gäller liksom primärt. Sen kan det vara på vänster och då får man ju tänka till och se om det gäller mig. Men först och främst är det tänkt så.
Detta leder oss till att nu när vi ska ut på vägen så kommer vi ha en stoppsignal. Och det gäller ju då, om man har då rött ljus, då gäller ju det för de som ska passera signalen. Det vill säga de som ska ha signalen eller kommer att få eventuella rödljuset på sin bils högra sida. Så vi ska se hur det ser ut när man kör och svänger av. Dålig sikt som vanligt. Och här behövs det ingen skylt eftersom här har vi då automatisk väjningsplikt och det beror på att den här vägen är en huvudled. Så framför ser ni att här är stoppsignal, nu lyser det rött. Så det betyder helt enkelt att om vi nu skulle höger, alltså efter den vita bilen, så faktiskt är det så att trots att den lyser rött så får man fortsätta. Och varför det då? Jo, för att om vi nu som ska höger här, då kommer vi ju inte ha trafiksignalen, vilket står på skylten. Signalen kommer inte vi ha på höger sida, vi svänger ju av innan den. Så oavsett vilken färg den har, så är det att köra. Och jag ska söka mig på en trafiksäker vändning. Så även om nu detta inte är en huvudled, och då vill det ju till att jag tittar i korsningen, det ska man alltid göra, men lite extra långt in, så kan jag ju ändå se att de har väjningsplikt. Så att tänk på det att det måste inte vara en huvudled bara för korsande trafik av väjningsplikt. Ska vi köra rakt fram här, och då har vi väjningsplikt. Och då behöver vi titta ut i korsningen. Vi har god sikt till höger, kan titta lite tidigare dit. Titta vänster, kommer ett fordon, kommer två. Så ska de där två bilarna få passera förbi i lugn och ro. Och då kommer den ena. Och så ser det mer den andra. Sen kan man vara lite snabb över så att liksom man kortar inte är så lång tid mitt i korsningen. För det är ju trots allt en ökad risk i det. Korsningar, dålig sikt, backgrund och så vidare. Det är viktigt att hålla lite extra till höger. Ska vi se om vi kan göra oss en liten backning här i lugn och ro. Nu är det ju jättedålig sikt. Så backa runt hörn på det här viset är knappast att rekommendera. Så då gör vi inte det helt enkelt. Jag ser ingenting bakom det här. Förra gången då hade jag en gräsmatta. Det var lite plan yta. Så då är det en sak. Däremot så har vi en T-korsning, alltså där gatan tar slutkorsning. Den kan jag använda och vända genom. Eller med hjälp av den. Och då gör jag det på det viset att jag kör. Ser mig först precis som vanligt. Smalt är det. Och sen så kör vi ut och håller så långt till höger på denna gatan. Så. Det är så pass nära så att övrig trafik kan förstå att den här bilisten är inte bara ute och kör utan ska göra någonting. Då börjar jag och sen backa helt enkelt rakt bak. Som vanligt, se sig för. Har du backkamera och så vidare, tänk på att den tar inte allt. Det står också i det här fallet check surroundings before maneuver. Och det är därför det står det av en orsak. Kameran täcker inte allt. Man vill tro och hoppas på det. Och backning är ju en förhöjd risk i sig så det behöver man ju inte göra i överdrift. Så där räcker. Ja, det är fint och trevligt med sommar, sol och grönska. Dock är det ju så att den här grönskan kan ju då ställa till det lite grann för oss bilister. Och det här tänker ju inte barn på. Jag har ju inte med den tankegången hur krångligt och besvärligt det är för oss. Och i en sån här situation, här är det ju högregeln. Men alla dagar i veckan kommer det en bil på korsande vägen som juridiskt är tänkt att vänta på oss. Så kommer jag att vänta på den. Och det hänger ihop med att det är helt omöjligt för den att se oss. Man måste... Det är inte bara att följa trafikregler.
Utan det handlar om att kunna tillämpa trafikregler på ett naturligt och trafiksäkert sätt. Och tillämpa betyder helt enkelt att man tänker till lite. Nu ska vi vänster och nu har vi väjningsplikt. Då behöver vi inte bara hålla koll på korsande trafik. Vi måste dessutom hålla koll på om det är någon som vill gå över. Och om det trafikljuset blir rött. För som jag nämnt innan, trafiksignal, vägmärke och så vidare på din bils högra sida gäller för dig. Det betyder helt enkelt att jag vill ju inte hamna i situationen att jag rullar ut och sen har rött ljus där borta och fastnar i korsningen. Men än så länge är det grönt på trafikljuset till vänster som kommer att stå på vår bils högra sida. Nu är det lite jobbigt med mötande bilisten för den blinkar inte. Nu så blinkar den. Och det betyder att vi två nu kommer att köra faktiskt vänstertrafik med varandra där. Nu var det ju bra sikt i övrigt. Men ni kan ju tänka er en stor korsning och man gör den här manövern som jag och den mötande taxin gjorde när vi gjorde det samtidigt. Ni kan ju bara tänka er själva i en stor korsning hur farligt det kan bli. I synnerhet om den bilen hade varit kanske ett större fordon. Men lade ni märka till det att det blev just vänstertrafik. Jag hade taxin på min bils högra sida. När du kommer till en gatukorsning så gäller det också att ha koll. Vart ska jag? Och ibland om du inte är osäker så måste du också titta i korsningen. För det kan ju vara så att du faktiskt bara får köra åt ett håll. Så har vi det här. Så om ni tittar lite grann, om det går, hoppas det syns där. Tittar till höger så ser ni det att där står ju att där får ju inte motorfordon köra. Gäller dock linjetrafik, alltså bussar om 80 meter. Så det betyder helt enkelt att när du kör in till en korsning så handlar det inte bara om att liksom svänga och köra eller vad det nu är. Utan också kolla, får jag köra dit? Det finns det kanske bara ett alternativ även om det ser ut som två till en början. Och så vidare och så vidare. Högerregeln kommer att gälla. Även om du inte får köra in där så kommer ju ändå högerregeln att gälla. Här framme kommer vi få en så kallad då pil i trafiksignalen. Nu har vi vanlig röd och då gäller den oss eftersom den som är till höger om, alltså det lamphuset där, finns ingen röd på. Då gäller det ju förstås den vanliga. Så det är det som gäller här och nu. När det är rött ljus brukar jag säga att det är planeringstid. Titta in på gatan, då kan jag se att jag kommer att komma in på en huvudled. Jag kommer också se att det är lite pilar i asfalten, vilket i sin tur kommer att leda mig till att jag inte går in i ett körfält som kommer att försvinna efter ett antal meter. Det är ju helt i onödan. Utan jag vill ju ha planering i min körning och se vart jag är på väg och vad det är smartaste vägen. Alltså ska jag liksom in i ett körfält som försvinner efter 20 meter, titta, blinka och se att det är okej. Alltså det blir jättemycket onödigt arbete. Och i korsningen vi närmar oss ska vi ta till vänster. Jag kan redan nu börja placera bilen lite till vänster. Och eftersom vi har högertrafik så kommer det bli så att vänstersvängar är farligare än högersvängar. Det är därför det oftast ser ut den här lösningen. Det är mycket, mycket mer ovanligt att höger går själv och att man får köra rakt fram vänster i samma körfält. Hoppas ni hängde med på det. Och det hänger ihop med just att vänstersvängar i ett land med högertrafik är mycket farligare. Hade förmånen att köra bil i Hongkong, ja då är det precis tvärsom. Nu har jag en sån här pil i trafiksignalen. Pil i trafiksignalen skiljer sig från vanlig cirkel i form av att mötande trafiken har rött ljus och även övergångsställe, gångcykelbana har rött ljus. Skulle jag bara haft vanlig cirkelgrönt ljus, då hade mötet haft grönt och fotgängarcyklister också grönt. Så jag hoppas ni är med på skillnaden där. Och en stor skillnad på det. Ja, här är det ju då en högerregelsituation. Men jag skulle ju då aldrig våga bara köra rakt ut här. Oavsett regeln.
Och det går ju in i bland reglementen när man säger så här. Att man måste alltid köra bilen på ett betryggande sätt. Vilket innebär helt enkelt att du måste alltid köra bilen på ett säkert sätt. Har vi väjningsplikt och vi ska se här nu vad den där gråa bilen vill. Han vill sin vänster, sen har vi en vit bil från höger. De mötande där, de får utfartsregeln så att de kommer till att behöva vänta oavsett. Eftersom vi är ute på gatan. Så. Och vi närmar oss en gatukorsning, trafikljus. Vi ska ta vänster i den och nu ser ni det att nu har vi inte pil i trafiksignalen. Vilket innebär helt enkelt att mötande trafiken och övergångsstället på gatan som vi kör in på, alltså till vänster om oss, de båda två kan ha grönt samtidigt som jag har grönt. Vilket innebär i sin tur att jag behöver nu rulla ut på ett sådant. Så jag får inte rulla för långt ut i längsled. Alltså över mitten så. Och inte heller över mitten i sidled. Och då blockerar jag de som ska dit. Och rullar jag över mitten i längsled. Då blockerar jag ju de som vill in på den gatan. Så det är lite, man får tänka till lite grann här. Ett trick kan vara bara helt enkelt att ta det lugnt som vanligt. Du säger ta det lugnt. Så hinner förhoppningsvis övrig trafik rulla förbi. Och du kan genomföra din tämligen farliga vänstersväng. Det krockas faktiskt en hel del i sådana här situationer. Så det jag väljer nu är att vänta in de här och se vart ska den, han ville dit. Och så hinner jag bakom den där. Så även nu om någon hade kommit på att de ville vänster så hade de kunnat få utrymme och möjlighet till det. Hoppas ni hängde med på tankegången där. Så rulla ut lugnt och försiktigt och känna av vad de andra tänker göra, vart de ska. Nu kommer jag ju ut i svängen här när jag svänger ut. Kommer jag ju ha den bortre pillampan på min bils högra sida. Alltså gäller det mig. Samma sak om det nu kommer någon på korsande väg ska svänga vänster ut. Ja, då har ju den ju grönt. Då måste ju de här ha rött givetvis. Så det grönljuset du ser här framför nu är ju, kan man nästan uttrycka sig i form av ett tilläggsljus. Det juridiska ljuset är det som är till höger om bilisterna. Ett extra trafikljus eller hur man nu vill ha det. Så nu ser ni till exempel att den röda bilen där som rullar ut. Då ska den samarbeta med bussen. Och det här är ju intressant. Och nu ser ni att den fortsatte ju. Och det är ju klart, för den hade ju inte rött i svängen. Så vi har ju pil, vilket gör att det är rött. Och övergångsställe här är rött. Så har ni lärt er det nu? Pil i trafiksignalen innebär helt enkelt, ja, som jag brukar då säga, lyxpil. Det vill säga att det är lite lyxigt. Nu ska jag ta vänster i den här trafikljuskorsningen. Vi har nu ingen pil i trafikljuset, vilket innebär helt enkelt att jag kan nu ha mötande trafik som samtidigt med mig har grönt. Och då måste jag ju kunna samarbeta med dem. Får vi se om det kommer ner några bilar till. För närvarande är det en bil där står. Nu kommer det ner en bil till ner för backen. Kommer det ytterligare. Får vi 4 bilar. Men tricket är helt enkelt att inte rulla över mitten i längsled och inte rulla över mitten i sidled. Utan tricket är då, nu för till grönt, att ta det lugnt ut, se vad de tänker göra. Och då kan vi två svänga vänster med varandra. För jag visste att det var fritt bakom. Det rödljuset du ser där uppe nu är inte mitt eftersom du står på vänster sida om vår bil. Hoppas att det där var tydligt. Kommer vi närma oss en trafikljuskorsning efter järnvägstunneln här. Vi ska börja köra det som är svårast helt enkelt. Det vill säga E4 söder gående i korsningen. Det vill säga till vänster. Blinkar vi vänster och placerar bilen till vänster. Nu har vi inte pil i trafikljuset. Och det innebär helt enkelt att mötande trafiken, om det kommer någon där får vi hoppas. Den mötande trafiken och jag och vi då får grönt samtidigt.
Och även bortre gångcykelbanan som är på den gatan som jag svänger in på. Även de kommer ha grönt samtidigt med oss. Så där är ju den tydliga skillnaden mellan pil och inte pil i trafikljuset. Så nu får mannen med hunden där borta för grönt samtidigt som jag får grönt. Och den här taxin som kommer mötande ska ju sin höger. Det vill säga, än så länge ser det ju... Och då behöver vi vänta in både taxin och sen ska taxin hinna med hund. Ja. Så därför är det bra att ta det lugnt. Och se sig för. Det var ju mycket enklare från det här hållet nu, samma gatukorsning som innan körde i. Det vill säga pil i trafikljuset betyder alltså att mötande trafiken har rött och även övergångsställe, gångcykelbana. Är ni med på tankegången? Så ska vi se om vi kan utföra i lugn och ro en liten trafiksäker vändning. Så ska vi komma ner till trafikljuset ännu en gång och ta då vänster. För det är ju vänstersvängen som är det intressanta, alltså mest intressanta utifrån liksom att lära sig. För det är ju den som är mest problematisk. Och nu ser ni vilken taktik de har här framme. De tänker lite som jag, det vill säga man tar det lite lugnt ut, ser vad de andra gör, känner av. Notera att trafikljuset är nu på vår vänstra sida av bilen. Så är det bara okej med korsande trafik. Så rullar vi lugnt och vidare. Hängde med där? Alltså, eftersom ju vi då inte hade pil i ljuset så var det ju mötande trafiken hade grönt samtidigt. Bilisten framför gjorde en taktisk smart grej, det vill säga tog det lugnt ut. Såg vad de andra tänkte göra, vad de tog vägen. Och när de började liksom göra det, alltså köra sina håll, fatta ett beslut och köra. Och nu ska vi ta en sista vänstersväng i den här gatukorsningen. Tror ni att det är lätt eller är det komplicerat eller inte komplicerat att svänga vänster här nu? Ja, det blir ju då inte komplicerat. Då hänger ju ihop med den här lyxpilen jag pratat om. Så, och då ser ni också mötande trafiken har rött och övergångsstället där borta är också rött.